Då börjar vi den andra delen tillsammans. Jag ska dela med mig enligt uppdraget som jag har fått att säga någonting om vision för mission. Och jag ska förklara lite senare hur jag skulle vilja haft det istället att säga mission för vision. Eller ska vi tänka in Guds mission som en vision för oss, för vårt liv, för kyrkan. Men jag tänker komma tillbaka till det lite senare. Och jag vill börja att säga att det är så härligt att få komma tillbaka till den här församlingen där vi har tillhört sedan vi flyttade från Etiopien till Sverige 10 år. Och nu när jag har varit borta ett tag, det var så fint att få träffa er. Och vill jag passa på att tacka er allihopa för den tiden som vi har haft. Som välsignelse som vi har delat med varandra och att vi har berikat varandra på olika sätt. Och vill jag tacka er allihopa. Och jag vill börja med att med ett litet kort ben så att jag kan gå vidare med min predikan för idag. Herre, vi tackar dig för vem du är, vad du gör, vad du har gett oss. Tack för möjligheten som vi har fått för att vara här tillsammans. Att komma nära dig och lyssna till vad du har att säga till oss. Hjälp oss idag att ännu förstå vad du vill med vårt liv, med ditt kyrka. Vad du vill nå med oss, via oss och tillsammans med oss. Var med en av oss idag och välsigna oss med din heliga ande och din nåd. Så att vi kan förstå dina tankar, din vilja för oss och för hela världen och hela skapelsen. Jag ber allt detta i Jesu namn. Amen. När jag fått den uppdrag så valde jag ett text som skulle förmedla den här koncepten om mission och kopplade till oss som kyrka och som kristna. Det kommer från 1 Petrus 2 kapitel vers 9-10. Så stod det så här. Men ni är ett utvalt släkte, kungar och präster. Ett heligt folk, Guds eget folk som ska förkunna hans storverk. Han har kallat er från mörklet till sitt underbara ljus. Ni som förut inte var ett folk är nu Guds folk. Ni som förut inte fann barmhärtighet har nu funnit barmhärtighet. Det här är ju det som i den lutherska kyrkan eller traditionen kallar vi alla kristnas prästerskap. Alla är ju präster. I och med att vi är kallade för den enda tidliga missionen som våran präst på första delen har på ett bra sätt förmedlat. Men jag kommer att prata lite mer bredare om missionen. Jag kommer att begränsa mig till 3 olika områden idag. Och det första är ju, vad är det själva begreppet mission? På olika sätt kan man uppfatta missionen. Under kyrkohistorien har man definierat själva missionen på olika sätt. Och jag vill bara nämna där det har funnits en nära konflikt och hur kan vi förstå den här begreppet missionen innan vi kan prata om vad vi har för vision för den här missionen, så måste vi komma överens om vilket mission, vad är det begränsningen till den här missionen som vi pratar om. Sen börjar jag också lite grann uppdatera oss kring i vilket landskap befinner vi oss idag. Vad är det missionsfält idag? Det är inte samma sak som när den här första moderna missionsmötet 1910 i Edinburgh samlades för att nå hela världen med mission, med evangeliet. Vi befinner inte oss i samma landskap. Så vi måste förstå vad är det som
omfamnar oss. Vad är det missionfält för oss här i Sverige i servicekyrkan, men också globalt? I vilken landskapsförändring rör vi oss när vi börjar tänka om missionen? Och sen avslutar jag med den tredje. Vad är det, vilka stora kännetecken av en sann mission eller äkta mission eller en mission som Gud vill göra med oss, tillsammans med oss? Och det går inte måla hela bilden, men jag vill nämna 4 små punkter som kan hjälpa oss att känna igen när vi är på rätt väg. Och om jag börjar med det här begreppet, missionbegreppet, det är som jag sagt jättebred, jättestort diskussion om vad missionen är. Från att vara en evangelisation väldigt nära, som man når andra med evangeliet, har nu missionen tagit som en annan perspektiv av att mission kan vara vad som helst. Vad man gör i världen, att hjälpa någon i namn av utveckling eller det är mission är allt. Då har blivit en diffused bild av mission. Men jag vill begränsa mig till att mission, den här konflikten mellan mission och evangelisation, bara för att hjälpa oss att vi kan begränsa oss till en nära plats. Det första är ju att våran förståelse behöver uppdateras, och i våran förståelse för dagen är ju att kyrkorna eller kristna är ju alla kallade, som jag läste i Petrus brevet, att dela med sig den goda nyheten som de har fått. Den här som Jesus pekade på i första delen när de frågade efter tecknet, han pekade på sig själv, på den här templet, den här nyheten att man berättar vidare. Enkelt, det är ju evangeliseringen. Men mission är brödare. Det här är ju kärnan i mitten. Men missionen är större i de kyrkornas sammanhang. Att mission begränsar inte bara att öka kyrkomedlemmar eller att berätta om evangeliet för andra personen. Missionen i stort inkluderar också, som vi hörde i morse, inkluderar många andra aspekter om att finnas i samhället för att främja förändringen, så att kärleken som Jesus vill att vi ska ha med varandra sprider ut i samhället. Men evangelisation är bara en aktivitet av den större sammanhang. Då beskriver man den här på ett term som ni kanske har hört tidigare. Och missionaktivitet är inte kyrkans, det är inte våran, det är inte missionorganisationens aktivitet eller agenda. Det är ju där jag sa att mission, vision för mission, är inte vi som gör. Det är någon annan som hade vision först. Det är ju Gud. Gud är ju en missionerande Gud. Han har redan en tanke för skapelsen, för oss människor. Och det är han som bjuder oss till hans vision. Han har ju redan gjort en designerat hur han ska rädda hela världen. Och han bjuder oss till att vara med honom. Att finnas tillgängliga när han vill använda oss i alla sammanhang. Då blir definition av själva missionen helt annan. Om man ser och förstår det på det sättet att mission är från Gud. Det är i den missiologiska termen vi använder missio dei, Guds mission. Det är ju Gud själva som har en mission. Och vi är bara bjudna att göra vårt liv tillgängliga. Att han använder oss. Att han verkar genom oss. Att han också kan
använda vårat liv, vårat ord, vårat vittnesbörd, vårat insatser i samhället, vårat roll i alla förändringsprocesser om för att skydda mänskliga rättigheter, eller det kan vara miljö, eller att skydda de som är hemlösa, eller att ha diakonal verksamhet. Men allt vi gör, det är ju Gud som har ett plan, men vi är bara bjudna för att bära fram det som han har gjort. Det är inte vi som ger någonting, eller det är inte kyrka som gör massa kämpandet från vårat håll. Det är bara att låta den här kärleken som flöder ut, den treenige Gud hjärta, som Jesus sa i Johannes evangeliet 20:21, när han utrustade sina lärjungar med kraft av helig anden, och när han kom till dem så sa: som fader sände mig, så sände jag ut er. Så den är ju kopplad till Gud fader och hur han sände sin son, och sonen åkte upp och sen helig ande kom. Den kärleken som binder ihop treenige guden, den kärlek som flöder av Guds hjärta, den måste fortsätta bara flöda ut och nå alla människor. Så det är inte original stället, eller startpunkten är inte hos oss eller hos kyrka. Så har det varit under många år. Om man läser kyrkohistorien för missionen, det har varit olika tolkningen av hur den här missionen är. Så det som jag vill säga begreppmässigt, då har vi en mission som Gud har för världen, för skapelsen, för oss människor. Men centralt fokus för den här missionen är Jesus Kristus, som han sa själv i texten som vi hörde. Så missionen som inte visar Jesus, det är ju inte mission. Det är stora kärnan eller centrala aspekten av våran bredare mission. Det är ju att visa Jesus Kristus som en frälsare. Och när jag tänkte säga så här, då blir det inte så lätt att hamna som det har gjort för många. Mission är inte bara något stort tradition som man upprepas av bara en gammal vana. Men det är ju en verk som kommer från Gud. En kraft, nåd, som tar aldrig slut om vi inte stänger av. Om vi inte blockerar, som vi hade i Guds huset. Den här missionen som Gud hade, templet var menade för att folk och Gud ska mötas, inte för att man ska sakta och sakta relativisera. Kanske började de sakta att låta några, en eller två personer komma in och sälja sina saker i templet. Efter ett kortare stund, då blev det hela templet fylld med massa saker. Det är så här som Gud vill att våran mission, den kärleken som han har gett oss, den ska fortsätta flöda ut och nå andra. Och det som gör att missionen är som en natur, DNA av en kyrka. Våra kristna, alla kristna kyrkor är ju i sin natur missionerande, eftersom vi är kopplade till Gud som är missionerande själv. Han skickade sin son, och det vill vi också fortsätta att berätta. Det här kanske kan vara väldigt tillräckligt för att säga om bara begreppet, så att jag inte kommer djupt och bara förvirrar oss. Men jag ska säga några saker om landskapet. När det gäller landskapet som vi befinner oss, då vill jag säga två grejer. Det första är att man har pratat om mission som en geografisk expansion från ett kristet centrum till onådda området. Så har det alltid varit när det började från 1910, som jag sa till er, i Edinburgh, där man samlade första gången för att nå andra.
Men idag så möter vi ett kyrkligt landskap som är radikalt förändrat. Det beskrivs som global kristendom. Vad betyder det? Att många av kristna befinner sig inte i det centrum som vi kallade det förut. Istället idag majoritet av kristna lever ju i den globala syd, i Asia, Afrika och Latinamerika. Så det går inte att tänka som vi gjorde förut, att tänka om mission bara som en rörelse från den globala norr till syd. Eftersom idag tyngdpunkten av kristendomen har flyttat sig från norr till syd. Vad betyder det här? Det här betyder ju enkelt att missionen idag inte bara ensidig. Den har fått dubbelsidig. Det är en ensidig rörelse från båda håll. Det kräver ju två grejer från oss. Först från oss som hör till den nordiska kontexten. Ödmjukhet, öppenhet, att vilja lära sig. Höra evangeliet tillbaka. Att bli påmind om någonting som vi har tappat bort på vägen. Eftersom man har ju blivit utsatt för många faktorer som har tvättat bort våran kristen identitet. Som många av de här kontexterna som bevarar nu kristendomen har behållit och kan och vill kika vidare. Idag är det många kyrkor, missionorganisationer som vill skicka missionärer ut. Men det är svårt om man läser, om man forskar. Det finns inte så stor öppenhet och vilja. Det är där vi behöver lära oss. Missionen inte bara som förut en sida utan det är båda. Och även man säger mission är ett rörelse från alla. Det är inte bara från syd och norr geografiskt. Men det kommer en annan grej som har komplicerat ännu mera. Det är ju migration. Migration är en av global force som har förändrat landskapet. Idag har vi i Sverige, det finns inte längre bara en religion utan flera olika religioner. Många personer med olika religiösa bakgrunder. Då måste vi börja tänka om hur ska vi göra, hur ska vi kunna fortsätta berätta om Jesus på en multikulturell sammanhang. Hur ska vi kunna berätta om Jesus Kristus för de som har ännu mer kunskap om Jesus Kristus, men på olika sätt. Hur kan vi lära oss från varandra? Vi har olika gåvor, starka sidor. Vi behöver ha en komplementerande, ömsesidigt lärande från varandra. Men det är det stora brist finns idag i vårt samhälle. Utifrån vad vi ser och andra makter eller utvecklingar, det politiska andan som blåser i samhället har gjort det här ännu svårt. Då kan vi inte nå fram den här goda nyheten på så sätt som Gud vill att vi ska ha. Eftersom utan att förklara för folk hur vi kan leva som kristna. Det är ju största problem för en kristen kyrka. En person som har varit väldigt involverade. Jag vet inte, Leslie Newbegin, kanske någon av dem erkänner igen. I stora globalmötet, how can a divided church preach about Christ? Delade, om vi kristna i våran församling, att vi ens har inte lyckats komma nära varandra och visa den kärleken som Gud vill att alla ska ha. Hur ska vi kunna berätta om Jesus Kristus? Det är ju härifrån som det ska börja. Den här multikulturaliteten, interreligiösa dialogen och att se varandras olika gåvor uppskatta så att gemensamt den kan berika att
edify. Jag vet inte hur jag kan säga på engelska och svenska. Att den bygger upp hela församlingen. Vi är ju alla olika delar av samma kropp, Jesus Kristus. Så att vi har hand och öron och näsan, alla har olika funktioner, som det beskrivs väldigt väl i Korintierbrevet. Alla har sina olika gåvor och funktioner. Men om vi inte tillåter det här, om vi inte accepterar, om vi ändå hänger med trender, utvecklingen som finns utanför kyrka i samhället och blir dominerad av den delningen, då frågesätter vi ju våran identitet som en missionerande kyrka. Gud vill nå alla. Bibel från början, när det började, började med multikulturalitet. Det är olika. Guds skapelse byggdes på diversitet. Det finns en divers plan och design från Gud. Läser ni Revelation, då slutade med att flera tusentals etnicitet och språk tillsammans som dyrkade Gud. Det slutar och börjar med divers multikulturell samhälle. Och då måste vi kunna berätta det här så att alla kan leva och även säga det, bara inte leva, säga med ord. Men jag återkommer till det så småningom. Då när vi sysslar, eller om vi ska få äkta missionering eller evangelisation, så måste vi vara medveten om den här spänningar och tolkningar som finns om evangelisation i multikulturella. Där har vi ju väldigt, det är ju en ny utmaning för många av kyrkor, framförallt i den globala norr. Det har inte funnits en sånt blandade samhälle. Då hur ska vi då berätta om Jesus Kristus om vi ska vittna om honom som en flercelle? Men vi har ju muslimer, judaism eller hinduism eller andra religioner. Då måste vi också, när vi tänker om vision för mission i våran tid idag, då måste vi ta in också hur kan vi berätta för dem utan att förstöra frihet, religiös frihet, som är grundläggande mänskliga rättigheter för alla. Då är ju i den värld, hur kan vi berätta om Jesus? Där är det dialog som behövs. Att vara så öppna, att vara fördomsfria. Även vi har missioner, inte bara berätta om Jesus. Att det är också att ta emot. Att ge och ta emot. Från alla religioner, det kan finnas många saker som vi i kristna traditionen kan lära oss och bli bättre på. Då måste vi vara duktiga. Måste vi först veta vad vi tror på. Måste vi lära oss vår identitet. Om vi inte vet vad kristendomen är. Om vi är en samhälle som inte ens vet varför man firar jul eller vad är det påsken. Då är vi inte mogna för att möta andra religioner. Men vi måste veta, vi måste grunda oss i vår tro. Lära vår identitet. Jag vet inte om någon av oss som kommer ihåg när Angela Merkel kritiserades av många i samhället. Som sa att nu har du öppnat för migration och du har förändrat vår tradition. Islamism har tagit över, vi är inte kristna. Då sa hon, vad kan jag göra? Det är inte ett svar. Då måste ni börja gå till kyrkan, sa hon. Man måste, för att stärka vår identitet, då måste vi verkligen veta vad vi tror på. När vi är stadiga, att vi inte kan bli ändrad eller bort taken away, då vet vi. Då är vi duktiga som kan berätta för andra, som kan också lära sig andra kontexter. Så då, vi är i helt annan sammanhang som behöver reflektion och diskussion tillsammans. Hur gör vi då? Men vi måste vara medvetna om att det här betyder
att vi måste relativisera vilken är stora faran som finns i närheten om den här interreligiösa dialog, interkulturella, där man säger alla vägar leder till en samma mål. Då har vi gått lite för långt. Vi måste hålla oss i den ramen där vi inte kan kompromissera med den kärnan av missionen, vilken är evangelisationen som vi hörde i morse. Nu ska jag säga några kännetecken om de missionen som vi ser. Det har diskuterats mycket och jag kommer inte in i detaljen. Vi hörde i morse att även i den katolska kyrkan är det stor förnyade intresse för mission. Det Storbjörn berättade i morse. Det kallas för the new evangelization inom katolska kyrkan. Stort mission, dokument och plan inom kyrkornas världens råd från senaste kyrkornas världens möte. Då har vi tillsammans för livet. Jag vet inte om det är några som känner till denna dokument. Viktigt. Lausanne-rörelsen har tagit fram en dokument som vi här i Sörbykyrka har gått igenom. Hela den en parallell en dokument för den är ju från kyrkornas världens råd. Det är tillsammans för livet. Det är kristna, Sverige kristna råd som har översatt den till svenska. Väldigt fin dokument som beskriver väldigt detaljerat om det som jag har bara ravlat här med mina begränsade svenska. Så vill ni verkligen få djupa er, det rekommenderar jag starkt. Och det är sådana dokument som har samlat ihop. Jag nämner bara några av. Det första är som hela de här stora katolikkyrkan, ortodoxa och våran kyrkornas världensråd, Lausanne-rörelse, som samman kommer överens om är ju mission utan helig ande. Det är omöjligt. Helig anden, det är ju en kärna av mission. Det är kyrkans i kyrkohistorien från tidiga kyrka i Johannes brev 3:5-8 och Thessalonians 1:4-6. Ni kan läsa där om att det är helige ande som kan skapa, som kan åstadkomma förändringen, omvändelse. Det är ju helige ande som verkar med oss. Det är inte våran teknik. Det är inte våran massa saker som vi gör härifrån. Det är bara helige ande när vi tillåter honom använda oss. Och det är ju tidiga kyrkan också som formade dem med helige ande. Jag vill hoppa över några och läsa bara en text från Lukas 24:49. Då stod det så här. Kraften från höjden formades dem till en ny gemenskap som vittnar om hoppet i Kristus. Kraften från höjden, det är ju helige anden. Och även Jesus Kristus var ledd, han leddes av, formades av. Allt som han gjorde var under helige andens ledning. Och han sa också precis samma sak. Och med andens kraft inom sig återvände Jesus till Galileen. Och ryktet om honom spred sig i hela trakten. Och även om Jesus var beroende på helige ande. Hur mycket mer skulle vi behöva som kristna, som kyrkor, att låta helige anden verka oss. Precis som ett exempel som skulle berätta här. Jag vet att jag har inte så mycket tid kvar. Men det är stor behov att låta helige anden verka via oss och använda. Och Lukas 4:4 kan ni läsa. Den andra punkten är ju att missionen idag är ju från missionen idag är ju av alla missionärer. Alla är ju missionärer, kristna, som jag läste från första texten. Förut tänkte man missionärer
som man skickade ut till andra världen och lämnade till evangelister eller pastorer. Men idag är den enda effektiva sättet av alla forskade metoder för att göra, för att lyckas med mission i västra världen, är ju relational evangelization. Vad betyder relational evangelisation? Genom dagliga kontakter. Att tron, berättandet av Jesus Kristus, måste komma som en del av vårt liv. Naturligt. Vad betyder Jesus för mig varje dag? När jag är stark eller svag. När jag är sjuk eller frisk. När jag har fått allt som jag ville eller allt inte funkade. Hur är det för mig, Jesus? I fikarummet, hos arbetskamraterna, i skolan, i samhället. Om vi inte berättar på det sättet, det blir väldigt svårt. Eftersom många av våra samhällssystem är ju väldigt allergisk mot sådana här konfessionella attityder. Vi kan inte berätta i skolan, inom sjukvården, på många sätt. Då måste vi kunna berätta. Det måste finnas här. Om det inte finns redan in hos mig, då har jag ingenting att berätta. Då berättar jag bara som alla andra pratar om på fikarummet. Och det är ju någonting också som vi kan lära oss från den här nykomna kristna. Migranter, migrantförsamlingarna, de är ju ett sånt liv där varje person är en missionerande. Precis som det är tänkt i Bibeln, som Gud, missionerande Gud, vill duplikera sig själv och sina planer via oss i världen. Och den andra, tredje punkten är ju också vikten av att det som vi säger, vi måste leva. Det har jag nämnt lite grann. En kombination av ord och gärning. Det som skadar vår mission stort är att om vi säger att vi är en gemenskap, att vi älskar varandra, vi är kristna, men om inte vi ser eller andra ser den här hos oss, då kommer inte hjälpa vår mission. Det är inte vår sak att påstå anden är med oss, men andra kan erfarna detta i vårt liv. Det som Paulus säger uttrycker genom att uppmuntra kristna att bära fram andens frukter i vårt liv, så att andra kan se och tro. Även Jesus, han bad för oss, för kyrka, Johannes 17. Han bad för dem så att de blir eniga, så att andra kan också se dem och tro på dig. Så vårt liv är ju det största. Vårt liv talar mycket, mycket mer. Den hörs mycket mer än vad våra ord hörs i var vi är. Då är det vikten av vårt liv och ord. Sist är ju den här kombinationen av evangelisation och diakonia. Mission är inte bara att snabba på kyrkomedlemmar eller att få andra folk bara komma till tron genom att berätta om Jesus. Det också inkluderas att finnas där behovet finns. Det går ihop också med det här nya landskapet. För många år tillbaka fram till nyss så har man tänkt institutionellt. Kyrkan är byggd så här. Man väntade att folk ska komma till kyrkan. Nu är det helt annan fas. Folk gör inte idag. Folk kommer inte till oss. Vi måste gå ut, precis som Jesus sa. Gå ut i världen och berätta om mig. Så idag, kyrkan sitter, många kyrkor sitter och väntar. Folk kommer inte. Det är väldigt få. Då är det ett nytt identitet för kyrka. Inkarnationellt. Att finnas, att vara med i samhället. Det är många olika former av kyrkor som har kommit ut. Det kan vara Street Church i England, för exempel. Där är det pastorer och evangelister och medlemmar som oss som går ut varje kväll på gatorna.
prata med folk som dricker med sig lite filtar och såna saker och hjälpa dem som är i utsatt situation. Där är det kyrkan som går ut på gatan. Det är Amsterdam, då ser ni många av internetkyrka, många av ungdomar och moderna digitaliserade värld. Då finns de där genom att använda samma kanal som folk vill använda där de befinner sig. Så vi kan inte fortsätta och tänka som vi gjorde för 20-30 år sedan. Där folk kom för dop och för alla saker till kyrkan. Vi måste ändra vårt sätt. Vi måste finna kanaler och vägar, aktiviteter som tvingar oss ut i samhället, fånga folks intresse, och där finnas också den här kristen budskapet. Där har så har jag inte tid, men jag var med och skrev en ny bok genom kyrkornas vardagsråd för 2 år sedan, som sammanställer många olika nya konceptkyrkor, nytt sätt att vara en kyrka. Om ni googlar på det också, även ser ni exempel från Sverige. Det finns ett nätverk här i Sverige där man kan fira gudstjänster på shoppingcentrum, eller att man har bibelstudium ute på kvällarna, bar, istället för att man sitter där och super, så försöker de hitta andra sätt. Vi måste verkligen tänka helt nytt sätt att göra missionen. Men det är samma uppdrag. Samma uppdrag. Ny förnyad förståelse. Förnyad engagemang. I helt ny landskap. Men uppdraget är en och samma. Må Gud vara med oss och hjälpa oss att se och göra det här på så sätt som han vill.